God kväll. Sportnytt börjar i Solnahallen med elitseriebasket. Solna i gult mot Täby. Larry Jones heter Solnas nye amerikan. Täby har startat säsongen med två raka segrar. Dels mot Jämtland och dels mot svenska mästarna Södertälje. Och Täby pekas ut som en av favoriterna till SM-seger i år. En av de främsta anledningarna till det är den här spelaren, Henrik Evers. Värvad från Hageby. Stark, effektiv spelare, rutinerad, 24 landskamper i bagaget. Men när vi nu kommer in i den andra halvleken, när cirka 7 minuter återstår att spela, så är det Solna som har ryckt till sig en 10-poängsledning som blir 8 poäng där när Jerry Selberg sätter 2. 75-67 i det här läget. 75-67, 8 poängs ledning för Solna alltså. Knappt 7 minuter kvar av matchen. Larry Jones igen. Russell Todd tar retur. Peter Oskarsson missar 3 poängförsök. Jerry Selberg tar retur. Henrik Evers. En 3-poängare. 75-70. Och Solna tar timeout. Solnas ledning, som alltså var 10 poäng ett tag i andra halvlek, har krympt till 5. 75-70. Drygt 5 minuter kvar av matchen. Christer Saber. Jones igen. Roger Persson. Mellström. Och så Jones. Ökar på till 77-70. 5 minuter kvar. Täby till motattack. Peter Oskarsson. Jerry Selberg. Russell Todd. Selberg. Selberg igen. Ut till Evers. Men som ni ser, dåligt skytte från Täbys sida. Jones kan ta returen. Peter Mellström spelar upp för Solna. Sabel. Mellström igen. Jones. Solna vill gärna få tiden att gå. Leder alltså med 7 poäng. Christer Sabel. En 3-poängare. 80-70. Och sen kan inte Täby resa sig igen. Solna drar ifrån mot slutet och vinner så småningom matchen ganska komfortabelt med 15 poäng. 95-80.